Hey, Nalana. Hey, Hey, Pandan. jag känner att jag vill sjunga min sång nu. Jag känner att du kanske inte ska göra det igen. Just det. Tänker göra det i alla fall. I'm not gonna take it. No, I ain't gonna take it. I'm not gonna take it anymore. 'Cause I'm not gonna take it. No, I ain't gonna take it. I'm not gonna take it anymore. Oh. Där fick ni. Ugh.